Hei på dere lupa, Joel her, lur og vært på veldighetsstolen her. Her har vi, så her ser det ut. Ja, her har vi da vært konserten. Her har vi Kortedala. Jo, men du. Her har vi da Elfsborgsbro. Kaféet där inne. Inne har vi kaféet. Så ser det ut. Inne har vi kaféet. Så ser det ut. Det är också en massa små hus. Oj då. Ja. Så ser det ut. Så ser det ut. Och in igen så ni får ha det så bra. Och snälla videon. Ja, ska jag in. Hej då.